1336 eller 1331. En dragets funktion är ett nollställe. X är lika med negativ, x är lika med 2. Ja, då kan vi använda den här då. Nollställe, x är lika med 2. Och symmetrilinje, x är lika med negativ 1. Här är symmetrilinje negativ. Bestäm det andra nollstället. Då har vi, kan bara kanske flytta den här. Här är nollställe. Här är symmetrilinje, så har vi 1, 2, 3. Så det måste vara 1, 2, 3. Här är det nästa. Där. Så det nästa nollställe är den andra. Nollställe är x är lika med negativ 4. Därför den här som bestämmer ju. Symmetrilinjen, det måste vara lika långt till båda. Det är den som är grejen med andragradsfunktion. Att den, ja, symmetrilinjen delar funktionen eller grafen i två likadana. Mm.